Tjenare, det var Rille här. Tänkte jag skulle prova på en ny grej. Att spela in en live-attack. Vi har haft en ganska dålig start. Vi ligger under, eller ja, det står 12-12 men vi använde 10 attacker av de 6. Så vi har fått en riktigt dålig start. Så jag tänkte jag skulle gå på deras nummer 18 som är redan attackerad och scoutad av Sokka. Han fick 85% one star på den. Och jag vet att han har en drake och en ballong i CC som är maxad. Och jag vet även att han har Tesla i den här rutan. Och han har en Tesla i den rutan. Och det finns en Tesla i den. Så jag misstänker att det ligger singelbomber i bakom de här. Eventuellt att det ligger en dubbel här borta, fast en på varje sida då. Min plan är att hogga den. Jag kommer att släppa in 4 hogs mot det här Archer Tower, för det vill jag ha bort. Och anledningen till det är att jag kommer att gå in med mina hogs mot de här två senare, och jag vill inte att hogsen ska springa norrut, jag vill att de ska springa söderut. 4 hogs mot det, jag kommer att locka CC, jag kommer att locka ut CC bort hit och släppa min killskåd som består av en häxa, två wizards, tre barbarians och två archers tror jag. Jag kommer backa upp det med några flankande wizards från sidan också. Det borde ta hand om hans drake och hans ballong. Jag kommer att spara mitt gift. För jag vet att han har sina skelettfällor på ground eftersom de inte aktiverades när Sokka attackerade. Så jag kommer att försöka hitta ett bra tillfälle att lägga den på under själva attacken. När han ser sig under kontroll så kommer jag skicka in cirkus 10 hogs mot det där Archer Tower och ungefär 7-8 mot den här kanonen. Och tanken är att de ska mötas upp här inne, ta ut Teslan som står framför där. De kommer att få en heal och sedan ska de gå mot de här tre tornen. Det är därför jag vill ta bort den här, för att den ska inte störa under själva attacken. Sedan kommer jag att fylla på med hogs klockvis med sols. Kommer dra en 5 hogs mot det här när de börjar röra sig åt det hållet så att de möts upp här inne. Får en heal. Jag kommer att lägga flera hogs mot den och mot den när det behövs. Tanken är att hogsen ska gå hela varvet runt. Vi får se hur det här funkar. Jag har aldrig gjort en live-attack förut. Då. Jag behöver ha ljud på så jag kommer att höja ljudet under själva attacken och ja, jag kommer förmodligen inte säga så mycket. Så får vi se hur det här går. Så önskar mig lycka till. Bara kolla så att jag har med allting. Allt ser bra ut. Då provar vi. Ja, fan, glömde höja. De kan börja prata om någonting avklarat.
borde vara säkert tre jävlar. Jag vet inte riktigt vad det finns med. Ja, Holsen sprang inte riktigt som jag hade planerat, men det var ingen större fläck på taket. Så. Jag är villigt erkänna att jag var jävligt nervös. Jag vet inte hur det låter så. Jag ska villigt erkänna att jag var jävligt nervös inför att göra en live-attack, men det funkade bra. Så två nya stjärnor i alla fall, och hoppas att vi vänder på detta snart. Tjo!